Hejsan, jag heter Elisabeth Näverå och är bibliotekarie på Högskolan Väst bibliotek. Jag tänkte prata med er om någonting som är väldigt viktigt när ni ska börja skriva er uppsats. Och det är ämnesord. Processen kring att skriva någonting, till exempel i form av en uppsats, det påbörjas ju med att du väljer ett intressant ämne. Förslag på sådana kan du få genom läsning av tidigare utförda studentuppsatser, kanske kurslitteraturen eller annan litteratur inom ämnesområdet. Du kan också använda dig av populärvetenskapliga tidskrifter eller dagstidningar kanske som inspirationskälla. Ditt valda ämne, det ska ju givetvis intressera dig. Det ska vara sakligt, objektivt och vara forskningsbart. Det ska alltså vara relevant för det du vill skriva om, rent vetenskapsmässigt och vara till nytta för både forskning och samhälle. Nivån på det arbete du ska skriva är också en faktor som påverkar val och avgränsningen av ett ämne. I ett examensarbete har du till exempel betydligt mer tid och utrymme att undersöka och diskutera än i en mindre inlämningsuppgift. Och även om en fråga är intressant så kanske det inte finns så mycket vetenskapligt publicerat material om det. Genom att läsa forskningsöversikter kan du få en uppfattning om vilken forskning som har gjorts och publicerats i ett visst ämne. Och tänk på att bolla med dina kurskamrater och lärare för att få igång tankarna. Så vad ska din uppsats handla om? Ja, när du är mer säker på vad den ska handla om blir det också lättare att ta fram bra ord att söka på. Det är viktigt att formulera frågeställningen tidigt, för den ligger till grund för det fortsatta arbetet med sökningar i olika söktjänster. Du behöver avgränsa och definiera ditt problemområde. Och tänk på att ny kunskap kan förändra frågeställningen något under processens gång. Bryt ner frågeställningen till sökord och nyckelbegrepp. Fundera över vilka ord som är de viktigaste i din forskningsfråga eller problemformulering. Detta kan faktiskt vara det viktigaste och svåraste momentet i hela sökprocessen. Så, valet av sökord påverkar alltså ditt sökresultat i högsta grad. I de flesta söktjänster får du bara träffar på exakt de ord du använder. Så du behöver ringa in ditt ämnesområde ordentligt innan du börjar söka. Du behöver fundera över möjliga synonymer, singular, plural, rätt stavning, stavningsvarianter. Som ni säkert vet är det skillnad på brittisk och amerikansk stavning i vissa fall. Vi ska även tänka på böjningsformer. Om du ska söka efter internationell litteratur så behöver du också översätta de termerna till korrekt engelska. Tänk på att lära känna ditt ämne genom att läsa det andra har skrivit om området. Och för definitioner och fakta så finns ju uppslagsverk och handböcker. Använd också gärna bibliotekets söktjänst och Libris, den nationella katalogen, för att se vilka ämnesord som kan finnas. De flesta databaser och kataloger använder sig av någon form av ämnesord. De som registrerat och laddat upp materialet i databasen lägger till bestämda ämnesord på posten för att beskriva vad till exempel artikeln handlar om. De ord författaren själv lägger till kallas för nyckelord. Orden ordnas sedan alfabetiskt och hierarkiskt i en slags ordlista. Vissa databaser kallar detta för thesaurus, andra benämner det som subject headings eller subject terms. Och i de här listorna brukar man även få tips på närbesläktade ord. Strukturera upp dina sökord i en tabell för att få en översikt. Man kan utgå från sin problemformulering och skriva ner de betydelsebärande orden och lämpliga synonymer, både på svenska och engelska. Men du får söka på engelska sedan. Och genom att strukturera orden får du alltså en överblick och det blir lättare att prova sökorden mer systematiskt.
Istället för en tabell är det många som använder en mindmap. Och då jobbar du på samma sätt. Du tar fram din problemställning och bryter ner den till användbara ord. Sedan kan du även testa dina ord i bibliotekets söktjänst till exempel, liksom i ProQuest eller Wiley eller något annan av våra databaser. Verkar orden vara vanliga i den databasen du valt, eller ska du tänka om och hitta andra ord? Så börja söka i en databas. Gå på jakt efter nyckelord i titellistor bland databasens ämnesord till exempel. Använd det sunda förnuftet, för får du för få titlar vid en sökning har du antagligen fel ämnesord eller för begränsat ämnesord. Har du kanske råkat söka bara på svenska? Gör du om sökningen med engelska ord. Använd dig av ordböckerna som finns både i biblioteket och via nätet via bibliotekets hemsida. Jobba mycket med referenslistor också. Markera nyckelbegrepp som finns i kanske titlarna på relevanta artiklar. Ju mer du jobbar med ämnesorden innan du sätter dig och söker, desto mer tid tjänar du i slutändan.